USAs nationella folkhälsomyndighet CDC har stoppat insamlingen av rapporter om biverkningar för covid-19 vaccin via byråns WESAFE-sida. CDC skapade WESAFE för covid-19 vaccinet i december 2020 och miljontals amerikaner rapporterade att de påverkas av dessa vacciner. När man besöker WESAFE-sidan visas ett meddelande ”Tack för ditt deltagande. Datainsamlingen för covid-19 vacciner avslutades den 30 juni 2023 om du har symptom eller hälsoproblem efter din covid-19 vaccination som oroar dig, kontakta din vårdgivare. Du kan också rapportera till VAERS, Vaccine Adverse Event Reporting System. CDC skapade för covid-19 vaccinet i december 2020, medan VAERS är ett äldre system som förvaltas gemensamt av CDC och USAs livsmedels och läkemedelsmyndighet FDA. Cirka 10 miljoner deltagare i Wesafe besvarade över 151 miljoner hälsoenkäter om sina erfarenheter efter covid-19 vaccinationen. Enligt Wesafe data som stödorganisationen Informed Consent Action Network fick tillgång till i september 2022 uppgav 3,5 miljoner människor att de hade påverkats negativt av vaccinationen. 1,2 miljoner rapporterade att de var oförmögna att utföra normala aktiviteter 1,3 miljoner missade skolan eller arbetet och 800 000 behövde läkarvård.